Per Lernström om tuffa bakslaget, nu vet han inte hur det blir. Per Lernström har varit programledare för Idol i 12 år, varför det också smärtar honom lite extra att se de dalande tittarsiffrorna. Nu talar han ut om strategierna för att rädda programmet. Idol 2023 avslutades med buller och bång i Avicii Arena den 1 december. Finalen sågs på tv av drygt 721 000 människor, enligt MMS. Något som gjorde att programmet hamnade på en nionde plats av mest tittade program den dagen. För Idol låg bland annat På spåret, Carina Bergfeldt och julkalendern Trolltider. Per Lernström om dystra utvecklingen för Idol, mindre och mindre viktig. Även om det kan anses vara en stor publik har programmet sett en dyster utveckling i antalet tittare de senaste åren. I en YouTube-video på kanalen TV-fabriken berättar Idol-programledaren Per Lernström om vad tappet beror på. Blir det färre och färre som tittar på Idol i Sverige, frågar programledaren för TV-fabriken, Fredrik Ralstand, i klippet. Ja, det blir det ju. Det vet ju du som är väl insatt, och säkert många av er som tittar på den här podden också, att vi står ju precis som många andra inför en spännande utmaning nu att försöka få tittarna att välja oss i ett landskap av väldigt mycket mer, svarar Per och fortsätter. Kanske är det tydligast för oss på TV4 och SVT. Vi har ju varit med i en palett som har funnits där hela tiden genom fjärrkontrollen och tablån. Nu börjar den bli mindre och mindre viktig. Och valen blir mer och mer viktiga. Och då är ju utmaningen att försöka få tittarna att välja oss, och där tror jag det handlar mycket om att våga tänka nytt. Så vill Per Lernström rädda Idol, och få tillbaka tittarna. Exakt hur vill inte Per specificera i videon, han menar att det är en diskussion som hör hemma i mer privata mötesformer mellan TV4s ledning. Jag brinner mycket för Idol, verkligen. Jag sitter också med i de här samtalen. Sedan är det inte jag som fattar de sista besluten utan det är ju chefer på både produktionsbolag och kanalen som gör. Per fortsätter. Men i mitt huvud handlar det mycket om att komma närmare. Vi är duktiga på att göra TV, så därför har vi pratat mycket om hur man svenskifierar ett format. Hur lyckas man slå igenom med ett format på en svensk marknad? Jag tror att vi står inför samma utmaning nu fast gånger 10 eller 100.